Hej allesammans och välkomna tillbaka till ännu en Let's Play Minecraft Survival Iceland. Och ja, som ni kanske ser har jag dött en gång, men jag har fixat lite saker sen jag var borta. Ja, jag har minat, men sen dog jag igen med alla min scen. Men ja, jag hittade mitt stensvärd som jag inte har använt, eller min pickaxe. Och nu är jag lite cool också. Tog väldigt mycket trä, men nu har jag ordnat det. Och för att vara säker ska vi kolla här. Det är bra, det är på normal, så allt är som det ska vara. Sen hittade jag några grisar där borta, jag vet inte hur, eller nej, så jag hittade 3 så här. De hade spanat runt här. Så ja. Så nu har jag kommit igång lite grann här. Det jag vill göra nu är mina. Så jag får inte ha något mer. Nej. Men då ska vi mina. Så ja. Sand. Då byter vi håll där. Det är alltid bra att byta håll när det kommer sand. För jag orkar inte hålla på med sand hela tiden. Jag vet inte, är det laggigt tycker ni? Kanske ska sänka ner till 3. Det är väl bättre. Det tar rätt lång tid att mina också. Jag ska bara mina lite sten så jag har lite mer stenmaterial. Så jag är. Och vi har en kista. Och så fick jag 3 sättningar som jag ska hålla på med och grejer. Det blir dag, mycket bra. Och vi ska göra en sån här. Och vi kan göra stenvapen. Eller verktyg till allting. Så ja, du där. Så. Nu får du en liten vänner. Där får du vara. Nu ska jag undersöka den där lilla stället. Inte tillräckligt tror för att kunna göra något skit. Sen för att verkligen liksom. Jag inte så. Får jag verkligen nog på normalt? Känns inte så. Känns helt annorlunda. Äsch, vi får väl se. Så. Vi är här. Och det är bara det här. Du skojar. Jag är definitivt strandsatt. Det finns ingenting att göra. Detta är inte bra. Inte bra. En liten squid. Ja. Det går till hobbytråden. Börja mina igen. Det är väl det vi kan göra. Jag vet inte egentligen vad jag ska göra på här. På den här lilla ön. Nej. Jo, jag hittar kol. Så bra med kol. Jättebra med kol. Se skit.
Jag har lite facklor. Sådär. Ja, det är bara mina på. Inte det där jättemycket då. Okej, det blir mer och mer. Kanske det är mycket ändå. Kanske. Who knows? Ja, det var rätt mycket ändå. Hyfsat mycket. Ska i alla fall gå upp till 30. Då kallar jag det för mycket. Sådär jättemycket. Ja, det satt så lång tid när jag träx. Eller pickaxe. Hacka. Whatever. 20. Ja, det är okej. Every day. Behöver mer mat, känns det som. Och där, äntligen. Alltså jag börjar med den här. Mycket fortare. Gud vad mycket fortare. Jag är lite tyst. Känns det som. Har ingen aning varför. Det är inte så mycket att prata om egentligen. Förutom att jag kommer få en ny dator som kanske är snabbare. Det blir lättare att spela in med. Kanske. Det har vi material här. Ja. Empire Total War. Kanske det blir något nyttare. Kanske. Jag tror knappast det. För ja, jag har inte Fraps. Så jag har inte något annat inspelningsprogram som funkar på sånt där. Ja, ni förstår väl. Ja, jag testade förut men det gick inte att spela in med screen. Jag vet inte vad det heter just nu. Det vet jag någonting. Jag har ingen aning, men någonting, men den klarar bara, den kan inte spela in sådana spel, så ja. Skulle vara rätt roligt ifall ni kommenterar på någon video. Ja. Det skulle vara roligt. Men ja. Det är sunt att väl ni. Jag tror inte det är så många som håller på med så. Jag har en så 20 subs, men jag har ingen som kommenterar vare sig jag gör allting. Vilket är lite tråkigt då, för jag vet ju liksom inte vad ni vill ha och se på, så att säga. Så ifall ni vill hjälpa mig, alltså så, om ni vill att jag ska göra det så här, det ni vill, så borde ni ju kommentera och säga vad ni vill ha, så jag vet, så jag kan göra det. Så jag kan inte göra något ni inte gillar, som ni gillar liksom. Det går inte. Ska jag säga om det går sönder där? Men ja. Så det skulle vara rätt roligt ifall ni kommenterar någon på någon video vad jag ska göra. Är det något tacksamt eller ja, något bra, något positivt. Och min himmel går ner som skit. Inte bra. Kanske vi hoppar och springer samtidigt. Maybe. Inte växten.
Oj. Vet ni vad? Jag tror jag ska börja utforska. Så jag... Vart vill jag utforska? Vilket håll? Känns det mest trovärdigt ut. Så här har jag börjat här. Jag fortsätter ditåt. Det låter som en början, även om det inte är rätt tror jag. Och jag är sämst på parkour. Fucking never mind. Oj. Då kör vi. Ja. Anledningen varför jag inte kör båt är för att det finns en chans att jag inte kommer ihåg vad jag bor. Eller så. Så det är på det här viset. Från material så. Jag kollar. Det går ju bra. Något annat i sin? Nej, men det där. Det var sånt där stenöken. Obestråligt. Typ. Ja, typ. Så. Nu kör vi hitåt. Det borde räcka. Jag vet inte varför jag bytte den. Ja. Det är framme. Där ute. Och så blir det precis en stack över. Perfekt. Perfekt dit. Ja. Hopp. Bra, det är inte. Jag grisar mat. Yes. Så bra att jag gjorde en till pickaxe. Kan man alkohol. Bra. Nu nyttjar vi en kolkälla. Så ifall vi behöver kol så är det bara att springa hit. Just nu behöver jag kol så jag sprang hit. Typ. Nej, det var inte därför. Blir det natt? Säg inte att det blir natt, du skit. Det blir natt. I don't wanna die. Det blir... Ja, jag kommer nog kanske hinna hämta en nosa bortåt. Oh. Det blir ingen gris. Nu ska vi vara över här. Kanske ska gå dit och så. Jag har ingen ordning. Nej. Oh shit. Ja, tillbaka till ljuset. Inte så man har sig. Ja, där står en creeper precis. Vi har fyra så man ser lite här va. Ja, där har vi en creeper. Ja, hyggligt vet du. Ja. Men det är väl vad det här är. Jag säger tack och hej och tjappade och skit och vi säger hej då. Jag är jätteroligt vet så att avsluta på fredag så här. Och förresten, har ni haft en bra avslutning? Vad har det? Nu är det dags för lov och då blir det så att det blir mer videos eller kanske inte. I don't know. Men ja, jag säger här då.